Nu har det äntligen hänt ett supersvårt brott. Klicka på telefonen för att svara. Hallå? Lasse-Majas detektivbyrå? Nu har det hänt fruktansvärt. Kom till guldaffären med samma. Snälla. Här är kartan. Klicka på en plats du vill gå till. Hej Lasse och Maja. Vad bra att ni kom. Jag behöver er hjälp. Vad ser ni? Såna falska fiskar. Båten har anlänt. Se om ni kan hitta henne. Hallå ja? Maja, Lasse. Jag är illa ut. Kom till kaféet, snälla. Någon har stulit all grädde. Om ni kan lista ut vem det är, så kanske vi kan få ett slut på det här.